Det var en man ifrån Sörängs marknad som skulle sälja dammsugare. Ja, vill ni höra hela den där låten i sin korrekta version så finns det en länk uppe i korten och där nu som ni kan klicka på så kommer ni till den låten då i sådana fall. Ja, så, ja.